siempre tuvo mascota. Ja, nu. Ja. Sen man... Jag tyckte det såg ut som en fan, men det var ingen barn. Men då skulle han ha alkohol och... Va? Sen är det helt fel att smittade käk. Jag tänkte att de var väl av där affären. Jag tyckte det var lite kund, man. Där borta. Adjö. Här att ICA Maxi Lindhagen, Stockholm. Kom här nu. Åka med Stefan. Ska vi äta lunch tillsammans? Var ska du? Äta lunch med er. Jaha, hade vi gjort det? Ja, just det. Jag känns upp till Stefan. Du såg det på honom när han började prata. Fimlar vi över. Ska vi gå på den här asiatiska eller? Yes. Ja, det ska jag också. Jag kan inte gå. Det är inte varför. Det är värre om det tar om, tycker jag. Men om vi säger stopp efter ett tag nu då? Ja, det är det ni får göra. Kan ni gå av här eller? Då kan man få skjuts liksom hela vägen. Ja, minns man gå? Fick man gå? Stefan, jag måste ju få kommentera ditt mejl. Vilket mejl? Att ställa in mötet imorgon. Vad ska jag göra? Jävligt fort. Ja, nej, men förra veckan är det tufft. Så säger man att det är inte här.